Roger Kjellberg vann 5 miljoner i Nyhetsmorgon, det ska han göra med pengarna. Under lördagens Nyhetsmorgon vann en chockad Roger Kjellberg hela 5 miljoner på Tris. Förhänt berättar han nu om känslorna och vad pengarna ska gå till. Jag bara grät, säger Roger. TV4s direktsända Nyhetsmorgon är en stor tittarfavorit. Någon som vi ofta har sett leda programmet är Jenny Strömstedt, 52, som sedan ett par år tillbaka håller ställningarna på lördagarna. Nyligen överraskades hon av sina kollegor på sin födelsedag. Ett återkommande segment i Nyhetsmorgon är när trisvinnare får komma till studion och skrapa fram vinster. Den här lördagen fick Jenny sällskap av Roger Kjellberg, 53, från Höllviken, och det blev en skrapning han lär minnas resten av livet. Roger vann 5 miljoner i Nyhetsmorgon. Det är nämligen så att Roger lyckades skrapa fram största möjliga vinsten, hela 5 miljoner kronor. What the? Yes, utbrister han och skrattar samtidigt som Jenny kramar om honom. Åh, så roligt. 5 miljoner. Du är helt skakig, säger Jenny. Jag är helt skakig, oj jösses. Under tiden som Roger skrapade berättade han att hans 18-åriga dotter ville ha en häst, och att han i så fall måste skrapa fram mycket pengar. Jenny frågar efteråt om det kanske blir en häst nu. Ja, det kan det kanske bli. Hoppning är dotterns grej. Det ville Roger göra för pengarna. När hen pratar med Roger sitter han på en buss på väg hem mot Skåne tillsammans med sin fru Malin. Nu har jag ju hunnit smälta det ett tag, men det är fortfarande ganska overkligt. När Svenska Spel lämnade av oss på centralen kom det glädjetårar. Då brast det, jag bara grät. Det var galet. Han berättar att han fick veta att det är en lott av 90 som har högsta vinsten, så han hade inte riktigt vågat tro att den skulle bli så hög. Jag vet inte om man ser det på klippet, men när Jenny kramar om mig, då bara snurrar det i huvudet och jag känner att nu viker sig benen. Hon höll ju typ upp mig, haha. Visst säger du what the fuck när du inser vad du har vunnit? Ja, det gör jag faktiskt, haha. Du vet, det var ingen koppling mellan huvudet och munnen. Just det uttrycket är inte så vanligt förekommande hos mig. För pengarna kommer de kanske köpa hästen till sin dotter, åka på någon resa och inreda deras gästboende. Men annars har de inte hunnit fundera så mycket mer på vad de ska göra för vinsten. Vi ska fira med familjen idag när vi kommer hem. Mina två döttrar och deras pojkvänner, säger Roger. Stort grattis till Roger och familjen.